En härlig nyhet från oss nu är att vi har våran skrivtavla i 8 kulörer. Samtliga finns på lager. Här har vi valt att montera dem på en ljudabsorberande golvskärm. De kan ju med fördel hängas på väggen på en skärm eller som de är. Vi har ju också Sketchen Pin där det finns en ljudabsorberande anslagstavla bredvid. Men 8 olika färger på lager som sagt. Den här varianten av skärm har vi ställt på Woodland med hjul.